Välkommen till del 2 av utbildningen i Resilience. I den här delen kommer vi att prata om relationer. Syftet är att stärka dina nuvarande relationer och färdigheter i kommunikation. Jag heter Lina Thirén. Jag har idrottat i hela mitt liv och brinner för idrottares mentala hälsa. Idag jobbar jag som idrottspsykolog och jag håller i utbildningen Resilience. Vi kommer att prata om varför är det viktigt med trygga relationer, att bekräfta andra, 5 gånger mer kärlek, att bekräfta sig själv, övningar och veckans utmaning. Nu sätter vi igång! Trygga relationer är en av de främsta friskfaktorerna för mental hälsa. Om man upplever att man har en trygg social miljö påverkas förmågan att klara utmaningar och svårigheter bättre. De som inte har eller upplever att de inte har nära relationer eller tillräckligt stödjande socialt nätverk är mer benägna att få försämrad mental hälsa. Låt oss höra vad Maria Pietilholmner har för erfarenheter i den här frågan. Ja, men relationer i mitt idrottande har ju varit väldigt viktigt och varit viktigt på så många olika sätt. Dels har ju jag levt i ett landslag med 10 tjejer plus 10 ledare. Och där är väldigt mycket relationer, vare sig man vill eller inte. Positiva, enkla och kanske mer utmanande. Sen har jag också haft mina nära relationer. Jag har ju haft ett... Ja, men idag 15 år tillsammans med min kille som också har idrottat. Vilket har varit väldigt betydelsefullt. Och sen såklart med min familj och mina nära vänner som också har stöttat mig inom idrotten på ett väldigt bra sätt. Ditt nuvarande sociala nätverk är av stor betydelse. Ett bra bemötande är viktigt för att bygga relationer. Ett bra bemötande handlar om att visa respekt för en annan människa, så som mänsklig värme och omtanke räcker långt. Hur bemöter vi varandra egentligen? Hälsar vi? Tittar vi i ögonen? Och ler? Det är viktigt att se varandra, att visa intresse för den andra personen, att man lyssnar och är närvarande i mötet. Hur ofta ställer du frågan, hur mår du idag? En enkel fråga som kan vara av stor betydelse. Tycker du att detta är svårt? Reflektera över miljön som du är i. Är det vanligt att man inte hälsar på varandra? I så fall kan du vara den som startar en ny trend. Människor du möter upplever du ofta genom det du kommer ihåg om dem sedan tidigare. Om du har dragit slutsatsen att det här är en pålitlig vän blir mötet annorlunda än om det är en person som nyligen skällde ut dig för något som du tyckte var orättvist. Var nyfiken och försök att möta varje människa där den befinner sig just nu. Låt dig överraskas. Detta gäller alla situationer och det är närvaro. Människan är biologiskt utrustad för att knyta an och sträva mot tillhörighet. När vi är i trygghetssystemet uppstår en känsla av samhörighet och att vara en del av något större. Om vi däremot drivs av hotsystemet känner vi oss ensamma, isolerade och går in i oss själva. En vanligt förekommande utmaning inom idrotten är konkurrensmentaliteten kontra samarbetsmentaliteten. Vad är egentligen bäst för mig? Ja, men den här biten är ju någonting som har varit en otroligt stor utmaning. Det är inte så att jag har plockat mina 10 bästa kompisar. Kom, nu bildar vi ett landslag. Nu ska vi ut i världen och vinna och sådär. Utan vi har ju blivit ett lag för att vi är duktiga individuellt. Och så ska man samarbeta. Och ja, men det där har haft sina utmaningar.
Jag tänker ofta så här, shit, tränarna, de har ju en riktigt stor utmaning. Någon är superglad för att man har vunnit. Någon är jätteledsen för att man har inte presterat. Det kommer uttagning till, säg ett VM, till ett OS. Några är jätteglada, några är superbesvikna. Men jag har väl lärt mig och känt att det är otroligt viktigt också att man kan glädjas med andra. Man kan höja andra, sprida det här positiva och faktiskt, för åker de bättre, det gör ju också att jag triggas, för jag vill ju såklart slå dem. Så jag tror att man ska försöka få in någon typ av positiv anda i det hela, att man faktiskt kan höja alla andra runt omkring sig så där på lagom nivå såklart. Energin ska ju fortfarande gå till mig så. Men kan man höja dem och de åker bättre, det kommer ju också innebära att man höjer sig själv. Det kanske känns lite konstigt, men det är faktiskt någonting som också resulterar i någonting väldigt bra. Men man måste ju också hitta det här med erfarenheten och tid tillsammans, så att man också lär sig hur alla fungerar. För man gör ju det här på lite olika sätt också. Ja, men extra viktigt har det väl faktiskt varit kanske i motgång, när man har fått, planen har inte riktigt blivit som man har tänkt sig. Det kanske har varit skador, det kanske har varit att resultaten inte har varit de man har velat. Kanske när man har varit ute på touren och känt att man har haft hemlängtan och inte haft den här motivationen för det man ska göra. Men även när det kanske plötsligt börjar gå väldigt bra. Och man har hamnat i en ny sits och det är folk som rycker in i olika håll och man vet inte riktigt hur man ska vara. Då har det varit en väldigt trygghet att kunna liksom landa hos dem man känner väldigt väl. Och hos någon man kan vara väldigt ärlig och öppen. Har du någon person som du står nära, kan prata med och be om hjälp? Finns det någon person du skulle vilja komma närmre? Och vad skulle i så fall krävas av dig då? Pausa filmen och reflektera över dina relationer. Ja, men då skulle jag säga att idrotten innehåller ju en hel del, tyvärr, skador. I alla fall för min del, som har varit såklart en tuff motgång. Och då tycker jag att det här, mina sociala och nära relationer har varit extra viktiga. Sen har jag tajmat att skada mig tillsammans med min kära vän Hans, som jag har levt tillsammans med i 15 år. Då är det ju väldigt bra att man känner varandra bra. Man kan vara väldigt öppen och tydlig och verkligen, ja, men lite så här som en papperskorg och bara ösa allt det där negativa och sånt som man faktiskt känner. Jämför jag det med en relation som kanske inte riktigt lika nära, så ska man hålla uppe den här fasaden och jo, men det går bra och ja, men VM om 6 månader, det är absolut inga problem och man ska vara så himla check och positiv. Och där har det väl varit skönt att ha någon så nära där man verkligen kan vara väldigt tydlig och öppen och också få ett ömsesidigt och väldigt sådär raka svar tillbaka. För det behöver man också. Ja, men där har jag haft kanske 2 ganska tydliga exempel. Ett exempel när det var en grupp med ganska mycket prestige och kanske ganska mycket prestationsfokus. Och man behövde prestera för att också få uppmärksamheten. Och på så sätt kanske man också fick åka vissa tävlingar. Det var hela tiden prestationen som var den viktiga. Och på så sätt blev det också en större konkurrens inom gruppen. Vilket såklart är bra, men det blev ju inte den här härliga konkurrensen att man lyfte varandra. Och mitt andra exempel är ju när jag var i en grupp som vi var otroligt duktiga på att höja varandra. Och det blev väl också i slutändan att de resultaten blev kanske ännu bättre. Och där var ju också prestationen kanske, eller kraven på prestation ännu högre. Men eftersom vi var duktigare på att i gruppen
lyfta varandra så var ju fokuset på det betydligt mindre. Så att för mig har det varit två väldigt tydliga. Ja, men när man inte liksom bekräftar varandra och har roligt ihop och kan lyfta varandra jämfört med där man lyfter varandra, har kul ihop och resultaten blir bättre. Mycket roligare var i den andra gruppen, om vi säger så. Ja, men en väldigt viktig del som egentligen kan tyckas vara väldigt självklart. Men jag har väl upplevt att när man hamnar i en grupp och man har ett tydligt mål så kan man lätt tappa bort sig själv och signalerna, hur man mår, vad man vill, vad som är bäst för mig. Man stirrar sig liksom blind på att dit ska jag komma. Man kanske har ett bra exempel på någon som har nått dit och hur de har gjort. Gå någon annans väg istället för att kanske liksom vara lyhörd och lyssna på det här är bra för mig. Sen tror jag också att det kan vara svårt att veta vad är bra för mig. Jag tror att man liksom glömmer bort att lyssna och känna in. Och man har de här liksom 10-15 träningspassen i veckan och de ska jag banne mig köra, för annars så är jag liksom ingen bra elev. Och där tror jag att man måste bli mycket bättre på att fundera. Vad vill jag? Hur ska jag nå dit? Och så sen, även fast man har ett stort mål så tror jag att man måste kunna göra nya planer på vägen. Alltså, vägen till ett mål är inte spikrakt, utan ta in, lyssna, ändra och göra lite nya planer. Vi kan visa omtanke om andra. Vi kan få omtanke och visa omtanke om oss själva. Vi kan ha olika svårt för dessa relationer. Hur vi förhåller oss till oss själva och andra påverkas bland annat av anknytning, erfarenheter och nuvarande relationer. Vilken relation är mest utmanande för dig? Låt oss titta närmare på olika relationer och vad som kan stärka oss i vår förmåga att komma närmare i våra relationer. Att öva medkänsla kan utveckla kvaliteter hos dig själv, såsom värme, styrka, icke-dömande och acceptans. I en svår situation kan man inom sig se om någon av de här kvaliteterna kan hjälpa till att hantera den svåra situationen som gör att det känns bättre. Att istället för självkritik, självanklagelse och dömande av andra, se om någon av de varmare kvaliteterna kan vara till hjälp. Att öva medkänsla är en av veckans utmaningar och görs med hjälp av appen Compassion Lifestyle. Övningen är till nytta för dig själv eller när du vill stötta andra. Ja, men jag tänker att i en ny grupp så jag tror att det är viktigt att man skapar ett klimat där man känner att det är okej att prata. Det är okej att lyfta saker och lyfta funderingar och på så sätt skapa en trygghet. Sen kanske man inte känner att man behöver lyfta alla saker, men i alla fall att möjligheten finns. Det finns ett uttryck, det här med att man ska högt i tak och tjocka väggar. Man ska kunna prata om allting och att man vet att det stannar där. Och ska man då vara ute med ett lag eller det kan ju handla om familjen också, men umgås tajt tillsammans länge, så kan man lyfta saker så mår man ju mycket bättre och det resulterar ju också i att man presterar bättre i slutändan. Så ja, jag tror att det handlar mycket om att skapa den här miljön tillsammans också. Omtanke om andra, att ge andra bekräftelse. Alla har ett behov av att känna sig sedda och hörda. Att ge 5 gånger mer kärlek, eller med andra ord, att ge 5 gånger så mycket positiv uppmärksamhet som negativ, är ett förhållningssätt som ger stor utdelning. För bland annat självkänsla, men också upplevelse av kompetens när det handlar om prestation. Vi blir också mer mottagliga för konstruktiv kritik och utvecklande feedback när vi i större utsträckning fokuserar på det som är positivt. Ett enkelt sätt att visa mer kärlek
är att skriva ett sms till en person du tycker om och förklara varför. Att lyssna är också en sorts bekräftelse. Man lyssnar utan att avbryta, lyssnar aktivt, behåller ögonkontakten, ställer frågor och bekräftar personens känslor. Hinder för ett aktivt lyssnande kan vara jämföranden, att för snabbt gå in i problemlösning eller att byta samtalsämne. Om någon är ledsen eller nedstämd kan det räcka att finnas där, lyssna och vara närvarande. Fundera och reflektera. Hur agerar du när någon är ledsen? Utmana dig själv genom att jobba med följande övningar. Reflektera över dina nuvarande relationer och vad de betyder för dig. Träna ditt bemötande. Träna på aktivt lyssnande och medkänsla. Reflektera gärna vad du har lärt dig idag som du särskilt tar med dig. Och har du frågor och funderingar är du välkommen att höra av dig till oss. Tillsammans så skapar vi ett kärleksfullt idrottsklimat.